Uppgift nummer 8. En kartong med plats för 8 ägg ligger kokta och okokta ägg. Simon tar i snofisk 2 ägg. Använd diagrammet för att besvara frågorna. Hur många ägg låg i kartongen från början? Så vi har bara den här informationen. Så vi har, om vi har 4 från början i den här grenen då. Då måste vi ha 5 där. Vi har 1 där. Då måste vi ha 2 där. Det måste här vara 3 femtedelar då. Men jag tror det är inte så viktigt. Okej. B. Så A. Då var det 5. Hur stor är risken att Simon tar åtminstone ett kokt ägg? Så åtminstone. Sannolikheten att det är minst ett kokt ägg. Vad är den som är frågan? Så det betyder ett kokt den här grenen, den där grenen och den här grenen. Så det är bara den som inte ingår är den här grenen. Så vi kan väl göra så att det blir 1, alltså hela, så det här med sannolikheten att 2 kokta. Så har vi 1 subtraher med. Det är 2 femtedelar. Multiplicerar med 1 fjärdedel. Så har vi 1 subtraher med. Det här är 2 tjugondedelar. Om vi fortsätter här då. Då har vi uppe här. Kan fortsätta här under. Så har vi 1 subtraher med 1 tiondel. Det måste vara 9 tiondelar. Eller 0,9 eller 90%.